Vi har ett riktigt bra gäng gubbar och alla driver varandra framåt varje dag. Vi har inte haft vårt bästa lag alla matcher, men alla har krigat hårt och ändå vunnit matcher, så det är riktigt starkt av oss. Vi är bra individuellt som gör att vi kan ta det till en högre nivå. Skills och skridskåkning, vi är starka och vi jobbar jävligt hårt som lag, och det är det jag tror har tagit oss till framgång. Vi är jättebra tränare och väldigt bred trupp liksom, till J18 upp till A-laget, det är liksom en röd tråd, så det känns som att man liksom ungefär samma spel, bara att det är lite högre nivå liksom. Nej, men jag tycker vi tävlar bra på träningarna och sen känner alla varandra rätt bra i laget, så vi har bra lagsammanhållning. Först och främst har vi jättebra tränarstab. Vi har haft bra möten och sånt inom laget, och jag tycker att vår lagsammanhållning är jättebra. Jag tror det är det viktigaste, att lagsammanhållningen är bra. Räknar man in Robin Kovacs, han var ju här en kort tid, så har Rögles A-lag använt sig av 9 juniorer. 9 som nykomling i SHL. Målvakten Filip Ternbom, backarna Ludvig Claesson och Timothy Liljegren. Och framåt Filip Karlsson, Ludvig Elvenäs, Erik Santesson, Mattias From och Alexander Lundsjö. Men så har man också ett av Sveriges absolut bästa J20-lag under ledning av rutinerade Gunnar Persson och hans kollegor. Rögle vann J20 Superelit Södra, och tittar man enbart på inspelade poäng, 56 till antalet, var det fler än något annat lag också från den norra gruppen. Jag har aldrig mött de lagen innan, så jag vet inte riktigt hur de spelar, men jag känner några som spelar där, och så de är rätt bra. Men jag tror jag har bra chans med dem. Nu gör Sveriges 10 bästa lag, 5 från norr och 5 från söder, gemensamt slag i J20 Superelit topp 10. Rögle började hemma och förlorade mot Frölunda i premiären. Men nästa motståndare, HV71, borta, har man vunnit säsongens 3 möten mot. I förra säsongens slutspel tog sig Rögle till semifinal. Den här säsongen är ambitionen högre än så. Jag tror vi har väldigt bra chanser, så får se på lite hur, liksom, vilket lag man får med sig och sånt. Vi har jättebra, många spelar upp i A-laget och sånt. Så. Men jag tror vi har jättestor chans. Jag hoppas ju att vi kan ta det till så att vi kommer så högt upp som möjligt nu i topp 10. Så att vi får ett bra utgångsläge till SM. Och jag hoppas vi på guld i år. Vi har nog en riktigt rolig vår framför oss. Vi laddar ner allt vi har och så har vi ett riktigt starkt lag på pappret. Vad skulle det betyda att vara bäst i Sverige när säsongen är över? Det är klart, det vi vill vara, det vi har tränat för hela tiden, så det ska bli skoj. Det hade ju varit fruktansvärt stort. Jag har ju faktiskt aldrig spelat SM innan, så det är första året i år. För vi är ju redan klara för SM då, men det ska bli grymt kul. Ja, det har varit jättekul, det hade varit största man har varit med om liksom. Så, ja, det är det man tränar för varje dag och sånt, så det skulle ha varit skitkul. Det hade betytt otroligt mycket, det bevisar att det är en bra bra organisation och bra ledare och bra tränare. Och sen har det betytt väldigt mycket för alla spelare också. Det är såklart jätteviktigt. Det är som sagt det vi har tränat efter hela sommaren, och jag tror alla vill ju såklart vinna guld, så vi ser fram emot detta.